stol. Tycker du det? Ja. Ja. Välkommen till lilla stolen, Johan Persson. Tack så mycket. Det är en väldigt skön stol faktiskt. Du tycker det? Ja. 1-10? Ja, men en klar 8. Då kör vi. Vad tycker Liberalerna är det viktigaste som behöver göras för att skolan ska bli bättre i Sverige? Ja, men vi tror att det är väldigt viktigt med ordning och reda. Stök och bök och tjafs leder till sämre chanser att lära sig mycket. Och det kräver fler vuxna, det kräver flera lärare. Det också kräver speciallärare för de ungdomar som har det tufft. Och kanske man behöver gå i en särskild lite mindre grupp och undervisa sig ett tag för att få lättare att hänga med. Någon stökklass typ, eller? Ja, det kallas ju särskilda undervisningsgrupper som är viktigt. Så att, det finns ju gamla barnprogram som heter Myror i brallan. Och har man myror i brallan så ska man få hjälp och peta bort de här myrorna så man får lättare att lära sig. Vad vill Liberalerna göra för att lösa klimatkrisen? Se till att vi omedelbart och bums fasar ut, och det vill säga att vi stoppar användningen av fossila bränslen, kol, olja, gas. Det är det viktigaste, och då krävs det att vi bygger mera solkraft, mera vindkraft men också kärnkraft. För det är fossilfria energikällor, och vi behöver ha mera el så att vi har mer elbilar. Alltså att bygga kärnkraft kan ju ta lång tid. Ja. Behöver inte utsläppen gå ner nu? Jo, och vi säger därför också att det är jättebra med vindkraft och solkraft. Men problemet med de källorna för energi är att om det är vindstilla, om solen är moln, då måste vi också få fram el till företag, till skolor, till sjukhus. Då kan vi inte ha elstopp. Vad tycker ditt parti är det viktigaste för att minska brottsligheten och öka tryggheten i Sverige? Dels är det här och nu. Det behövs fler poliser, och att de som begår grova brott och som ser till att locka in sig, ja, väldigt unga människor faktiskt. Där krävs det att de här grova kriminella som lockar barn, de ska låsas in i fängelse. Men på lång sikt så är det ju så att jag är tillbaka till skolan. Ungdomar ska aldrig bära något annat än böcker och basketbollar. Det kan vara andra saker vill jag säga. Men ha bra fritidsintressen och inte bära vapen eller bära narkotika åt de här gängen. Om det inte händer någonting, då kommer ju det här att fortsätta och fortsätta och fortsätta. Till slut så är den här unga killen då, säger jag som exempel, inblandad i kanske ett mord. Vad ska hända med honom då från början? Ja, från början då ska man se till att föräldrarna tvingas ta emot hjälp. Då måste man se till att han alltid är i skolan. Måste se till att han på helgerna inte kan göra exakt vad han vill. För att det kan vara så att när man är ung kan man ibland göra dumma saker fast man inte menar och illa med det. Man förstår inte bättre helt enkelt. Vi tänkte kolla lite hur bra koll du har på våra tittares vardag och vad som händer i deras värld. Är du med på det? Jag är med. Ja, gott. Då kör vi.